Alors, alle bonjour, somos Saipo Italianska. Välkommen till dagens kurs med mig, Zlatan Ibrahimovic. Alltså till vem som helst utan med Zlatan, absolut. Nu är det så här att det har varit lite juletider och sådär. Vi kanske har fått ett paket som ser ut som den här. Klart man blir besviken, jag menar. Man kan ju tro att det är Helena som har slått in den liksom. Så jag tänkte visa er när man slår in ett paket som är stjärna. Eller som jag brukar säga, som Zlatan. Så häng med mig nu. Så ska jag visa er när man slår in en riktig fet julklapp. Absolut. Tiden som är i fokus. Så bra papper. Absolut. Lite snöre och lite tejp och sådär. Men det löser sig. Vad fan. Jag ska lära er hur man slår in en julklapp. Så häng med mig nu. Nej, men vad roligt. Absolut. Kul att ni kunde komma. Välkomna. Vad fan? Tack! När Zlatan pratar, så pratar Zlatan. Är det okej bara? Förlåt! Ja, men seriöst! Du kan sluta nu. Fan du med huvudet alltså. Seriöst alltså. Det är inte roligt. Zlatan är ju väldigt intelligent. Vi börjar med pappret. Absolut. Riktigt jävla viktigt att du tar det. Tillräckligt med papper så det inte blir för lite. Så långt. För att vara i Zlatan. När ni läst klart boken och slagit in den så är det dags med lite presentstöre. Absolut. Det jag har lärt mig idag. Det jag har lärt mig idag. Sådär, fan vad nice, absolut. Eller hur? Eller hur? Ja. Jag tänkte lära dig, absolut. Nej, jag ska inte klaga, absolut inte. Jag menar, det känns bra. Att lära nissan hur man slår in ett paket som en gång, absolut. Absolut, jag menar, jag hinner inte prata med nu, jag menar, mitt plan går om, fan är det om, planet går när Zlatan åker, absolut,
Så hej på dig.